Välkomna tillbaka. Ja, alldeles strax så ska ni få träffa de politiker jag bjudit in till valbaren. Men först, Syster Sol som sitter här, Isabelle Sandblom, Syster Sol som artistnamn, som vi nyss hörde. Det här var en låt som är en ny singel. Och som handlar lite om att man, när man känner att man vill jobba så ska man ändå inte göra det. Fortsätta. Ja, precis. Fortsätta och jobba för det man tror på. Mm. Så här, i mitt fall så handlar det mycket om att jag tror på solidaritet och allas lika värde. Mm. Och det kan vara svårt, alltså det kan vara svårt att hålla det vid liv när världen känns helt upp och ner. Liksom. Mm. Det är lite som en dålig relation om man inte vet om man ska bara ge upp. Men då känner jag att det är viktigt att fortsätta. Mm, och nästan lägga på ännu mer energi. Ja, eller hur? Det var lite svårt att stå ena för du visste att Jimmy Åkesson skulle komma hit. Ja, precis. Vad tänkte du? Nej, men jag tänker ju, jag och Jimmy har ju väldigt olika åsikter. Och det är så här, för att möta någon med så olika åsikter så känner jag att det är viktigt att någonstans hålla lugnet och lyssna så att jag förstår varför han har de åsikterna. Så att jag ska kunna bemöta det på bästa sätt, på ett vettigt sätt. Liksom. Men det kan vara svårt för att jag kan bli ganska arg också. För att jag tycker inte om mycket av det han står för. Liksom. Men som sagt, jag tror på samtalets kraft och att djupt lyssna på en annan person. Mm. För att lyssna är ju inte samma sak som att hålla med. Utan snarare Nej, kanske och att kan man leda... blandar ihop det ibland. Och du sa tidigare när vi satt och pratade här att det är så kontraproduktivt att... låsa sig. Ja, och att gå in i ilskan. Liksom. Mm. Precis, utan jag tänker att om man verkligen lyssnar på en person då kanske man förstår, som sagt, varför personen tycker som den gör. Mm. Och då kanske det verkliga problemet kommer upp till ytan istället för att man bara gnabbas om småsakerna. Liksom. Utan då, så här, vad är roten till det här? Och kan vi liksom jobba med den istället? Mm. Du, det är olika sätt att jobba med frågor. Du jobbar med musiken, du var själv en vilsen tonåring. Absolut, ja. Som aldrig kände, du kände dig aldrig hemma, vet jag, du har berättat. Yeah. Förrän du hittade verkligen musiken. Mm. Och det är ju ett sätt att uttrycka i dina texter också var du står någonstans. Ah, ja. Och det har du gjort när du varit här Fatta-kampanjen, när ni blev väldigt upprörda en rad tjejer vid en våldtäktsdom. Mm. Så satte ni igång en kampanj som du och Cleo bland annat var här och berättade om. Mm. Och den rullar verkligen på nu. Absolut. Ni nådde, fick uppmärksamhet kring någonting som förändrades i riksdagen. Absolut. Samtyckeslagen är uppe i riksdagen. Mm. Så det är fantastiskt kul. Sen så, jag menar, vi är ju artister så vi har gjort den delen i det hela. Att liksom använda vår plattform för att få ut budskapet. Men sen är det ju folk som är bättre på organisation och politik som har tagit över och gjort ett fantastiskt jobb. Liksom. Mm. Så jag känner, jag kan inte ta åt mig jättemycket ära för det här. Utan det var mer att så här, vi var med från början och startade det. Absolut. Mm. Men du, det finns andra frågor. Det finns ju många frågor man kan engagera sig i. Du har mött en tjej som är 16 år gammal. Mm. Hon är 17 nu. Men 17 år, ja. Ensamkommande flykting från Afghanistan. Och berätta, Pervane. Mm. Ja. Vem är hon för dig? Hon är en fantastiskt sprudlande, modig och bara underbar vän. Liksom. Hur fick du kontakt med henne? Jag fick kontakt med henne genom en kupp som heter Tillsammans kupp. Som är en kupp för ensamkommande flyktingbarn, en fotbollskupp. Mm. Och då blev jag tillfrågad att spela där. Och då kände jag så här, men gud... Så inte spela fotboll utan musik? Spela musik. Fotboll, då hade det varit kaos. Och så. Ja. Men ja, och då tänkte jag... Det här är ett perfekt tillfälle att faktiskt göra något som jag tänkt på länge. Att jag skulle vilja jobba i studion med en ensamkommande flykting. Ett flyktingbarn i alla fall. Och då fick jag kontakt med Pervane den vägen. Och så började ni samarbeta? Ja, jag visste. Hon liksom klev in i studion. Vi visste inte riktigt så här hur vi skulle börja vårt samarbete. Jag tänkte, det här får ta den tid det tar. Kunde ni förstå varandra rent språkligt? I början hade vi tolk. Nu så kan hon svenska faktiskt jättebra. Men hon har också fått dig att förstå vilken osäker situation det är att sitta och vänta. Ja. Hon vet inte om hon får stanna eller inte. Nej, alltså det är otroligt så här. Någonting som återkommer mycket för mig i min musik och även i mitt inre är liksom den här känslan av att så här, har jag en naturlig plats på den här planeten och att det är väldigt viktigt för mig att känna att jag har det. Och när jag mött henne så är det så här, här sitter en person som verkligen
på riktigt inte har en plats där hon vet att hon får vara. Liksom. Och bara att så här, leva i den konstanta känslan av att inte höra, alltså veta vad man ska vara någonstans. Vad händer om hon skickas tillbaka? Alltså, det vill jag inte ens tänka på. Mm. Jag vet vad hon har sagt om det, men jag vet, ja, jag kan säga att två av hennes vänner har de finns inte längre, för de valde att göra slut på sitt liv när de fick beskedet om att åka tillbaks. Och är det kvinnor eller? Det är män. Män. Mm. När de fick beskedet alltså, så valde de att ta sina liv. Ja, det var liksom ett bättre alternativ än att åka tillbaks för dem. Det här är ju så viktigt att man får de här personliga mötena. Mm. Du pratar om Jimmy Åkesson, du kanske kommer stötta upp med honom när han kommer in. Mm. Men det är samma sak med den här flyktingtjejen som har blivit så viktig för dig. För att det är ju, annars är det bilder som fladdrar förbi på våra tv-skärmar och så vidare. Har du kunnat känna en frustration över att du inte kan påverka eller göra någonting i den här frågan? Ja, alltså det är otroligt frustrerande. Det är liksom någonting som jag tänker på hela tiden. Så här, hur ska jag göra? Och det finns ingenting att göra mer än att bara finnas där för henne och visa att så här, i vår relation har du en helt naturlig plats i alla fall. Mm. Och att så här, ja, men se till att hon får göra roliga grejer och åka med på turnéer och så vidare. Var hon sångerska från början? Hon hade sjungit lite grann, absolut. Mm. Men det roliga var att hon klev ju in i studion och bara tar micken och börjar rappa. Liksom. Mm. Vi visste inte så här, vad kommer du göra, kommer du sjunga, kommer du rappa? Mm. Jag sa bara så här, men testa lite på micken, och så rappar hon helt klockrent så här. Hon hade liksom inte tid att vara blyg eller nervös. Hon var ju nervös, men hon hade liksom inte tid att vara ett offer för det. Hon har liksom varit med, hon har sett för mycket skit för att bry sig hon om sådana bråttom. Saker. Ja, visst, och liksom så här, hon vet vad riktigt mod innebär liksom. Det har hänt en annan stor grej i ditt liv också. Du har fått barn. Ja, precis. Ja. Och det är ju ofta sånt som är en av de djupaste sakerna man påverkas av. Ja, verkligen. Alltså. Hur har du tänkt då? Vad skulle du säga? Ja. Du har fått en pojke. En pojke. Ja. Mm. Om han blir sådär vilsen och strulig i skolan och sådär som du var, vad skulle du göra som förälder? Jag skulle försöka så gott det var att hålla mitt eget lugn i det och så här försöka så här verkligen få honom att förstå att det kommer gå över. Det här kommer inte vara för alltid. Liksom. Det här är en tid nu. Och att så här stötta honom där han är. Och ja, men liksom ge honom så mycket kärlek jag bara kan och så här försöka lyfta de egenskaper han har. Liksom. Vad saknar du själv när du var i den situationen? Men jag saknade väl stöd från vuxenvärlden. Jag hade liksom så struligt hemma och liksom inga direkta vuxna runt omkring mig som kunde stötta mig eller guida mig. Liksom. Så, och det har ju gjort att jag också haft väldigt svårt med auktoriteter. Och så här. Så ingen lärare, ingen sån person. Ibland kan det ju vara någon annan än föräldrarna. Ja, det är det. Det var först när jag började gymnasiet så fick jag en musiklärare som var grym, som brydde sig och såg liksom min kamp. Så där. Men det var ganska mycket tvärtom. Jag blev ganska hackad på av de flesta lärare för de tyckte jag var så här... Du störde undervisningen? Ja, för att jag såg inte ut som en MVG-människa och jag liksom satt och nästan halvsov på lektionerna för jag kunde inte sova på nätterna och så här, och liksom var ganska så här ifrågasättande. Så här, varför ska vi kunna det här? Och amen, jobbig elev. För det är ju en värld där ibland glappet mellan vuxenvärlden och de som mår som du mådde då är väldigt stort. Ja, att visst. Man inte riktigt möts. Nej, och det är ett stort problem. Mm. Alltså. Jag tror att det många önskar, som jag pratade om tidigare, det är att verkligen bli hörda. Mm. Att det är någon som verkligen bara lyssnar. Det kanske inte krävs så mycket mer än det. Vad känner du med musikvärlden då? Är det mer över gränserna där att man möts eller är det också uppdelat? Ibland ser det ut så, att det är ganska uppdelat tyvärr. Alltså, om jag ska vara helt ärlig, jag är ganska ensam i mitt musikskapande av olika anledningar. Men dels för att jag trivs i det, men sen är det också så här att det är inte alltid helt enkelt att bli identifierad som kvinna i en mansdominerad både värld och bransch. Där kan jag känna mig utanför och lite så här, att man jobbar lite mer i motvind. Mm. Så här. Samtidigt som det blir en bra drivkraft också när man ska göra grejer så kan det också... Det har lärt mig att jag måste
kunna stå på egna ben och kunna köra mitt eget race. Liksom, för annars blir jag bara besviken. Men alltså, det är ju så märkligt. Jag jobbar så länge som journalist. Det här har jag hört hur länge som helst. Ja, att kvinnliga artister känner det här. Ja. Att den här musikvärlden är så mansdominerad. Jag tror att det har hänt någonting. Det har hänt massor. Ja. Vi har jobbat jättemycket. Jag menar, vi hade ett kollektiv som heter Fantastic. Och jag har fortfarande väldigt mycket kontakt med mina kvinnliga artistkollegor så där, och vi pratar mycket om det här. Men sen är det ju liksom andra krafter, det är musik, alltså skivbolagen, festivalarrangörerna, musikerna, det är mycket män liksom, och så där. Och så finns det, och det är inget fel på män, det är fantastiskt, men det är det här homosociala beteendet som där man som kvinna inte alltid syns eller blir liksom insläppt. Och så är det på de här stora festivalerna, att man bokar hellre män än manliga artister än kvinnliga. Ja, många har blivit bättre, men några har tyvärr blivit sämre. Mm, mm. Det är en evig kamp helt enkelt. Det är en fin kamp. Det är en fin kamp, framförallt så är det roligt när man lyckas. Och det har ni gjort. Fatta tycker jag är ett fantastiskt exempel på det, där ni lyckas förena. Jag blev helt chockad när ni var här första gången, för då kommer jag ihåg hur många ni var som hade erfarenheter av våldtäkt. Absolut. Och hur många ni kände som hade varit med om det. Det är standard bland mina tjejkompisar och för mig själv. Det är inte klokt. Det är fruktansvärt, är det. Vad gör du av de erfarenheterna? Hur vänder man det? Ja, jag har ju valt att använda det som en glöd, en gnista liksom, för att jobba för någonting mycket bättre och att bryta de här normerna som skapar våldtäktsmän. För det är som sagt ingen föds till våldtäktsman. Och att inte tjejer känner att jag får skylla mig själv. Nej gud, nej, det är så utförlegat. Det kan man inte ens säga, tycker jag. Tyvärr lever jag ju det lite grann kvar också ibland, både rättssalar och på andra ställen. Ja, det gör ju det tyvärr. Du, viktigt jobb du gör och ny singel som vi fick lyssna på, Flamman. Du har nog många som gillar dig och kommer lyssna på dig. Tack så mycket.